Ja, men det blev ju inga medaljer för herrarna i skidskyttet, men det var ju riktigt nära där ett tag, eller hur? Ja, men herregud, ända till sista skjutningen, alltså vilken dag, alltså helt galet. Jesper Nelin, då ska vi kanske uppdatera, det har ni säkert sagt 100 gånger i studion, som är tillsammans med Hanna Öberg, hade ju alltså guldläge ända fram till sista skjutningen, men alltså det blev för mycket nerver, för han bommade. Vilken hemsk press har på sig, men han får glädjas till flickvännen istället. Mm. Ja, verkligen, alltså... Ja, det är svårt att finna orden över Hanna Öbergs insats idag. Helt otroligt och helt oväntat, ska jag säga. För det första har vi snackat om skidskyttet, att det ska inte bli några medaljer alls där. Hade vi väl egentligen trott. Och skulle det bli någonstans, ja, så skulle det väl bli på herrarna, men inte damerna. Och så händer det här helt galet. Ja, det är helt otroligt. Hon är 22 år, hon är OS-debutant. Alltså, vad har skidskyttarna gjort som gör att det funkar så bra, undrar man ju. Och hur ser framtiden ut för dem? Efter det här så ser det ju super lovande ut. Alltså, jag tror att det är väldigt många som är ställda. Jag träffar Magdalena Forsberg, Sveriges främsta skidskytt genom tiderna. Ja, strax innan OS, och hon sa det att ja, men vi ska inte hoppas på det här OS. Vi ska inte ha för stora förväntningar inför OS i Pyeongchang. Men sen kanske nästa OS i Peking. Men inte nu. Och så händer det här. Så nej. Mycket, mycket kul. Ja, det är häftigt att följa på plats här från Pyeongchang också. Gå in på sportexpressen.se också och läs alla texter, för att de här skidskyttarna, det är inte alla som känner till så mycket om dem. De är OS-debutanter, de är rätt unga. In och läs också på sportexpressen.se. Vi ses här från Pyeongchang.